Men jag tänker att Jam-Etam, det låter ju catchy och det låter ju lite roligt. Jag säger gärna Jam-Etam eller Jam-Etam, spelar ingen roll, så länge vi har det här mysigt och kul och lärorikt tillsammans. Enligt Wikipedia så är en jam session ett improviserat samspel av musiker utan färdiga arrangemang, vanligt förekommande inom jazz och blues. Vanligen förkortas det här begreppet och endast ordet jam används. Jam-Etam är alltså då en väldigt informell och avslappnad mysstund med dem där han snackar matematik och har kul med sin publik medan han eventuellt äter något gott från de asiatiska köken. Inför den här livestreamen så bad jag er som vill delta skicka in en massa frågor till mig och så ska jag sitta och läsa de här frågorna och sen ska jag ta upp de ämnen som jag tycker att de här frågorna berör. Och när jag liksom satt och tittade igenom och läste och läste och läste så såg jag att det finns vissa ämnen som alla liksom bara undrar, men de, kan du gå igenom det här lite kort, de, kan du ge lite tips om det här och se och så. Vad ni än skriver och vilket år det än handlar om så känns det som att alla undrar förr eller senare om hur man genomför vissa basbyten i olika sammanhang. Så jag tänker att på den här livestreamen så kommer jag ta upp cirka fem eller fyra, fem olika teman. Men någon gång kommer jag till den stora höjdpunkten, nämligen basbyten. Och där kommer vi att lägga mycket fokus på ikväll. Men först så tänker jag ta någonting lättsamt, nämligen någonting som heter projicering av vektorer på andra vektorer. Och projicering betyder ungefär att man har någon vektor som kanske pekar så här på en mark och sen vill man kasta skuggan av den här vektorn på marken. Ungefär det. Och det är exakt det som vi gör när vi projicerar en vektor på en annan vektor. Så planen nu är så här. Jag tänker börja den här livestreamen lite grann med projektion av vektor på vektor. Och sen ska jag lyfta projektion till uppgifter som handlar om Gram-Schmidt-process som berör ortonormering och ortogonalisering av baser till vektorrum. Och sedan skulle jag gå över till andra teman så som, låt mig titta på vad som jag har planerat för något. Och sedan så tänker jag gå över till basbyten med diverse knep och strategier. Och sen kan vi se om vi hinner avsluta med något lättsamt igen, så som manipulation av punkter, vektorer, area och volymer. Så jag tänker nu att vi kör del 1 av livestreamen som handlar om projektion av vektorer. Och då behöver jag zooma in här på min skrivplatta. Och det kan också vara bra att jag skriver en liten text här vid hörnet om vad det är som vi just nu går igenom. Till exempel så kan vi göra så här. Där nu ser ni att det står tema projektion längst ner här till vänster. Så låt oss nu titta lite grann på projektion och vad den kan användas till att lösa tentauppgifter. Tema nummer 1. Projektion av vektor. Så till exempel om vi tar det här enkla exemplet först då. Säg att vi har en vektor som är till exempel. Säg att vi har en vektor V. Här. Och sen har vi en vektor U. Här uppe. Och säg att vi har lust att börja projicera vektorn U neråt på vektorn V. Och det här är som att ha ett träd som är vektorn U och sen vill vi kasta skuggan av trädet på marken som är vektorn V. Ha! Nu säger ni i publiken att ni inte riktigt ser vad jag skriver. Vänta nu lite grann. Det känns som att någonting har frusit in här. Jag vet vad det beror på. Låt mig kolla hur jag fixar det här på ett bra sätt. Jag vet vad det här beror på. Vänta lite nu. Nu då! Jag vet varför, be om ursäkt. Det var någonting som frös till lite grann när jag har varit stilla för länge. Nu tror jag att alla ser. Så det som jag har skrivit är att vi pratar om projektion av vektorer eller av vektor. Och jag gav det här exemplet att vi säger att vi har en vektor V. Säg att vi har en vektor här nere som heter V. Och sen har vi en vektor U här uppe. Och vi vill gärna projicera vektor U på vektor V.
Och då betecknar vi projektionen på det här viset. Att projicera vektor U på vektor V, det är ungefär som att kasta skuggan av ett träd U på marken V. Ungefär så. Och ni vet att resultatet blir så här. För vår resultatet så gör vi så här. Vi går till spetsen av U. Från spetsen av U går rakt ner till V. Vinkeln rätt här. Och sen tittar vi på var den här blåa linjen skär vektorn V. Den skär vektorn V här borta. Vilket innebär att projektionen ser ut som den här vektorn. Det borde se ut så här då. Det är den här lila vektorn som är projektionen. Det är den där lila vektorn. Och definitionen av projektion lyder enligt följande. För att beräkna projektionen av U på V så skulle vi kunna ta, så ska vi ta vektorn U, skalär multiplicerat med V, dividerat med V, skalär multiplicerat med V själv och hela den här saken gånger V. Och allt som jag skriver här är enligt en definition. Det här är definitionen av projektion. Det är ingenting man liksom bara gissa sig på, utan det är så projektionen är definierad. Så låt oss ta ett kort snabbt exempel här. Om vi till exempel säger att U är vektorn 1, 2, 1 och V är vektorn 1, 1, 2, så kommer projektionen av vektorn U på V att vara lika med skalärprodukten av 1, 2, 1 med 1, 1, 2 delat med 1, 1, 2 skalat 1, 1, 2 gånger samma vektor igen 1, 1, 2. Och jag utgår ifrån att ni är bekanta med den här proceduren, hur man utför en skalärmultiplikation. Så om vi tänker lite efter här så ser vi att täljaren borde bli lika med 1 plus 2 plus 2 som är lika med 5. Och nämnaren borde vara lika med 1 plus 1 plus 4 som är 6. Och gånger 1, 1, 2. Så nu har jag gått igenom grund lite här på, så här på grunden. Så det är så här vi beräknar projektion av en vektor på en annan vektor. Och om ni håller med om allt det här, om det är inte några problem här, så tänker jag gå vidare. Det är en tentauppgift som handlar om Gram-Schmidt-process där vi behöver bilda ortogonala och ortonormala baser till ett visst vektorrum. Så nu tänker jag byta ämne till Gram-Schmidt-process och det kommer att bygga på den här projektionen. Nästa rubrik som jag tänker lyfta är Gram-Schmidt-process. Ja, förresten, om ni tycker att jag skriver och pratar för fort och att ni inte hinner anteckna, så är det egentligen ingen fara, därför att den här programmet kommer ändå att sparas på Twitch kanalen när livestreamen är klar. Så ingen panik, ni kommer alltid att kunna ta igen den här programmet senare. Ingen panik om ni missar små detaljer. Är det så att ni trots allt inte hänger med på vissa beräkningar, så är det bara skrik i chatten. Så kommer jag att ta frågorna, och om jag inte hinner ta frågorna så finns det en massa andra hjälpsamma, duktiga tittare som kan hjälpa till med frågorna. Vi hjälper varandra. Uppgiften som jag tänker diskutera ser ut så här. Och jag tänker nu gå ner till min planering och gräva upp en uppgift som jag har planerat, som jag tycker är bra. Det här är en bra uppgift som jag tänker diskutera. Då går vi tillbaka här och klistrar in uppgiften här. Och den här uppgiften, den kommer från, nu ska vi se var den här kommer ifrån. Den här kommer från tentan. Vilken tenta var det här nu? Det här var en tenta från 2019. Januari den 9. Och det är uppgift 4. Och uppgiften lyder så här. Låt V vara ett delrum i R4. Det vill säga att alla vektorer i V har 4 komponenter. Och V är specifikt lösningsrummet till den här ekvationssystemet. Här.
Och sen ska vi bestämma en ortonormal bas för V. Och den här uppgiften ger 3 poäng totalt. Och min gissning är så här. Min gissning är att om man tar fram en vanlig bas för V så får man 1 poäng. Och sen om man tar fram en ortogonal bas, 2 poäng. Och tar man fram en ortonormal bas får man totalt 3 poäng. Förutsatt att inga slarvfel förekommer. Så låt oss ta ett steg i taget och jag tänker bara fokusera på A nu, B. B tänker jag inte diskutera, men det är A som jag tänker lyfta idag. Det är den här A som jag vill diskutera. Och det är bäst att vi tar det här i flera steg. Steg nummer 1. För att veta, ta reda på V såklart. Vad är V för någonting? Vi måste bestämma en bas för vektorrummet V. Och för att göra det så behöver vi först lösa den här ekvationssystemet. Genom att lösa systemet. Och jag tänker så här då, att den här systemet är ändå ganska enkelt. Så låt mig nu hoppa över att lösa systemet. Utan jag säger så här, att ni löser den här systemet själv. Den är ganska enkelt. Den är bara ett ekvationssystem med 2 rader. Och så jag tänker att vi tar det här som en läxa till er. Och jag ska bara berätta direkt vad det blir. Om ni gör det så kommer ni att få att den här vektorrummet V, ni kommer att komma fram till att den spänns upp av 2 vektorer som heter W1 och W2. Och de här 2 vektorerna är mer specifikt lika med följande. Om ni använder Gauss eliminering och så vidare så kommer ni fram så småningom fram till att vektorn V1 eller W1 är 1. Det kommer vara 1, 1, 1, 0. Och vektorn V2 kommer att vara lika med 1 minus 2, 0, 1. Innan jag går vidare så tänker jag fråga publiken om ni tycker att det känns bra att jag hoppar över de enkla sakerna för att fokusera på de svårare sakerna, eller vill ni hellre se uträkningarna? Okej. Det verkar som att ni tycker att det är bra att jag hoppar över enkla saker. Okej, så det här är steg 1. Steg 1 bestäm V genom att lösa ekvationssystemet. Och det här är alltså en bas till V. De här 2 vektorerna, de utgör en bas till vektorrummet V. Men problemet är att de är inte ortogonala mot varandra. De är inte ortogonal bas. I ortogonal bas dock. Och för att veta, frågan är varför jag vet att de inte är ortogonala mot varandra. Jo, det beror på att om jag tar dubben V 1 skalar multiplicerat med dubben V 2 så får jag 1 minus 2 plus 0 plus 0 plus 0 plus 0. Och det hela blir lika med minus 1. Alltså inte lika med 0. Om de här 2 vektorerna V2 hade varit ortogonala mot varandra så kommer den här skalarprodukten att bli lika med 0 och inte minus 1. Och det här leder oss till steg nummer 2. Steg nummer 2, då ska vi försöka ortogonalisera den här basen. Det vill säga att vi försöker hitta 2 vektorer som är ortogonala mot varandra och som spänner upp samma vektorrum V. Och det gör vi gärna med ett Gram-Schmidt-process. Och den ser ut så här. Steg nummer 2. Vi vill orto. Eller försöka. Vad heter det? Vi säger så här. Vi ska bestämma. En motsvarande. En bestäm en orto. Ortogonal bas till V med hjälp av de här 2 vektorerna här inne. Och ett bra verktyg för att göra det är Gram-Schmidt-process.
Mitt Jakob Gran. Nu får vi se om jag stavar korrekt här. Jag tror att det stavas så här. Mitt Jakob Gran Schmidt process. Och så här ser Gran Schmidt processen ut. Vi har en ursprunglig bas som består av gruppen V1 och gruppen V2. Det som vi har här, det som vi har just nu, är en bas B som består av två vektorer, gruppen V1 och gruppen V2. Men det som vi vill ha är en bas C med två vektorer, C1 och C2. Och vi vill att C1 är vinkelrätt mot C2. Så här. Så hur kan vi hitta de här två vektorerna C1 och C2 nu? Gram-Schmidt-process säger så här. Att vi låter helt enkelt vektorn C1 som vi ska hitta vara exakt lika med gruppen V1. Vi snor helt enkelt vektorn V1 in i basen C. Vi låter C1 vara exakt lika med gruppen V1. Det vill säga vektorn 1, 1, 1. 0. Exakt samma vektor som den här. Och frågan är, om vi låter vektorn C1 vara lika med gruppen V1, hur ska vi hitta C2 så att C2 blir vinkelrätt mot C1? Jag vet att det finns en färdig formel, okej? Okay? Jag vet att det finns en färdig formel i Gram-Schmidt-process, men jag vill ändå förklara för er var den här kommer ifrån. För tänk er om ni kommer till tentan. Om ni har löst fyra andra uppgifter och helt plötsligt får man hjärnsläpp och kommer inte ihåg hur Gram-Schmidt-process lyder, då är det kört. Så jag tänker nu förklara väldigt kortfattat men ändå överskådligt hur man räknar fram vektorn C2. Och så här kan vi tänka. Hur bestämmer vi C2 nu? Bestäm nu C2. Så här gör vi. Tänk er att vi har en vektor V1 som ser ut så här. Det här är vektor C1 som också är lika med gruppen V1. Och tänk er att vi har en racka vektor gruppen V2 som pekar lite snett så här. Och självklart så är V2 inte vinkelrätt mot V1. Det vet vi redan. Och drömmen vore så här då, att drömmen är att få till en vektor C2 som pekar så här. Drömmen är att få en vektor C2 som pekar så här. Och den här vektorn C2 är nu vinkelrätt mot C1 som ni ser tydligt i bilden. Hur 17 hittar vi C2? Så här kan vi göra. Vi går till spetsen av vektorn V2 här. Går till spetsen av vektorn V2 och släpp ner en linje som är vinkelrätt mot gruppen V1. Och genom att göra den här så lyckas vi hitta en projektion av gruppen V2 neråt på den här vektorn C1. Vi får alltså en sån här vektor. Det är det som vi brukar kalla för projektion av vektor. Den här lila vektorn är projektionen av gruppen V2 ner på C1. Och titta nu hur vi får fram C2. Vi ser följande. Vi ser att håller ni med om att om jag adderar C1 med den här projektionen så får jag gruppen V2 enligt någonting som heter parallelogramregeln eller vektoradditionregeln. Jag menar så här, håller ni med om det här? Håller ni med om att C2 adderat med projektionen av V2 på C1? Det här måste vara lika med gruppen V2. Enligt min figur, eller hur? Enligt parallelogramregeln så blir det så. Men då är vi hemma, eller hur? Men då vet vi att C2 måste ju vara lika med gruppen V2 minus projektionen, gymnasiematten, eller hur? Högerledet minus projektion av C1, av V2 på C1. Och sen är det bara att köra på. Nu jäklar. Nu är det bara att stoppa in saker och ting. Därför att vi vet vad V2 är. Innan vi stoppar in saker och ting, låt mig skriva om den här formeln för PROI. PROI beräknas enligt gruppen V2 skalat C1 genom C1
skala sig själv och hela saken gånger C1. Och sen sätter vi in värdena. Här. Vi sätter in värdena nu. Loopen V2 finns här uppe. Här uppe. Ni får jättegärna scrolla i den här anteckningen i efterhand. Jag kommer att lägga upp den här anteckningen också. Ingen panik. Men det här är loopen V2. Stoppa in det. Stoppa in den här. Och vad blir det för vektor nu? Det blir så här. Det blir 1 minus 2 0 1 minus loopen V2 som är 1 minus 2 0 1 skalat 1 1 1 0 skalat 1 1 1 0. Jag vet att det här tar lite tid, men jag menar, jag vill gärna ge en bra anteckning i efterhand. Och sen tar vi hela den här kvoten gånger C1 som är 1110. Och så kör vi det här som en läxa. Det här blir gymnasiematte och det borde bli jätteenkelt. Om ni gör allt det här så kommer ni någonstans fram till följande. Någonstans kommer ni fram till följande vektor. 4 delat på 3. Minus 5 delat på 3. 1 delat på 3 och 1. Och nu kommer lite tips från coachen. När ni får en sån här resultat som innehåller bråk med jobbiga nämnare i själva vektorn så här, då är det jättebra att bryta ut den gemensamma nämnaren som är 3 i det här fallet. Och om vi bryter ut nämnaren 3 så har vi utanför vektorn en faktor en tredjedel. Och inuti vektorn så har vi 4. Minus 5. 1. Och den sista komponenten måste vara 3. Man måste inte bryta ut en tredjedel. Men jag rekommenderar att du gör det. Så för det ser lite snyggare ut. Och det kanske underlättar framtida beräkningar också. Eftersom vi är inte klara än. Publik, är ni fortfarande med mig här? Vi har räknat fram vektor C2. Och enligt den här strategin så måste den här C2 vara vinkelrätt mot V1. Frågan är, varför påstår jag att vi inte är klara? Är inte vi redan klara? Vi har ju bestämt en bas med 2 vinkelrätta vektorer. Men vi är inte klara. Därför att, varför det? Om ni läser frågan noga, kan ni skriva i chatten varför ni tycker inte att vi är klara? Vad har jag missat? Om ni tittar på frågan. Ejsa, men gud vad duktiga ni är. Varför tittar ni på mig på den här livestreamen när ni ändå kan? Exakt. Det enda som vi inte har gjort är den här. Vi måste bestämma en ortonormalbas. Det som vi har gjort är en ortogonal, inte ortonormal. Så låt oss nu ta steg 3 och avsluta den här uppgiften och känna oss jäkligt stolta. Så steg 3 i den här uppgiften är att vi ska bilda en motsvarande ortonormalbas med hjälp av normering. Vi måste normera våra vektorer. Och normering betyder att vi vill svara med en bas som innehåller vektorn C1 fast C1 med längden 1 istället. Så vi måste dividera C1 med dess norm eller dess längd. Och likaså med C2. Så här. Och det är just här jag vill ge lite tips på hur man gör normeringen på ett bra sätt. För det är här det brukar kaosa ur på grund av jobbiga bråk. Låt oss se om vi klarar den här. Den första vektorn som vi vill normera är C1. Låt oss kolla vad C1 var för någonting. Vad var C1 för någonting? C1 var den här vektorn. Precis, 1101. Det är den här vektorn. 1, 1. Nej, vad sa jag? 1110 menar jag. 1110 delat med normen av 1110.
Låt mig göra det här lite snabbt, för det här går ändå, det går snabbt. Så normen av 1, 1, 1, 0 är lika med roten u. Varje komponent i kvadrat. Så, kort och gott. Kom ihåg att ha med den här rotuttrycket i nämnden. Ni får inte missa det här rottecknet. Det vore väldigt tråkigt att missa något så simpelt nu. Och när vi har gjort den här så ser vi att resultatet av den här normeringen är, det borde bli lika med 1 delat på roten u 3. Och sen har vi, vad har vi sen? Vi har vektorn 1, 1, 1, 0 här. Så det här är den första vektorn. Däremot, när det kommer till att normera vektorn C2, det är där det börjar bli lite problem. Och det är just här som jag tänker ge ett viktigt tips till er när ni räknar på liknande jobbiga saker på tentan. Och grejen är så här. Här uppe så vet vi att C2 kan skrivas på två sätt. Låt mig kopiera och klistra in den här nere så att vi får sammanhanget framför oss. Vi konstaterade tidigare att vi kan skriva vektor C2 på två olika sätt. Och frågan är det något av de här två skrivsätten som är bättre än andra? Ja, det är det. Grejen är att det här skrivsättet som jag ringer in, den hjälper oss mycket, mycket mer än det här skrivsättet. Och jag ska förklara varför nu. Det beror på den här. Om vi använder det här skrivsättet så kommer vi att behöva göra följande beräkning. Det blir så här då. Det blir liksom 4 delat på 3 minus 5 delat på 3, en tredjedel, 1. Och sen hela den här saken delat med roten u. 4 delat på 3 i kvadrat, det är 9 delat på, det är 16 delat på 9. Och sen 5, ja precis, plus 25 delat på 9, plus 1 delat på 9, plus 1. Och allt det här ger oss, allt det här i nämnaren blir lika med roten u 17 delat på 3. Vilket är jättejobbigt därför att de här värdena här i tellen är ganska stora, så vi behöver göra några blockförkortningar också. Och sen det här leder sedan senare till roten u 13 17 delat på roten u 3 delat på 17. Eftersom vi ska invertera bråket i nämnaren. Och så gånger vi med den här vektorn. Så. Och den är ganska besvärligt. Det ser jobbigt ut. Det ser ganska besvärligt ut med den här bråkräkningen. Alternativt. Tips däremot är att alternativ kan vi också göra så här. Och jag föredrar faktiskt det här alternativet. Alternativt kan vi göra så här. Att den här normeringen, den vill jag hellre göra med det här skrivsättet. Låt oss se varför jag vill det. Det beror på att om jag gör på det andra skrivsättet så ska jag ta en tredjedel här i täljaren av vektorn 4 minus 5 1, 3 allt det här dividerat med normen av samma uttryck, samma vektor. Och den här normen är mycket lättare att beräkna. Den här normen här i nämnden är jätteenkel att beräkna. Därför att det finns en räkneregel som lyder så här. Det finns en räknelag eller räkneregel, kalla den vad ni vill, som säger så här. Att normen av en vektor v gånger en konstant k är exakt lika med normen av bara v. Normen av bara v multiplicerat med k framför, så vi kan alltså med andra ord bryta ut k så länge den här k är en skalär, alltså ett tal, så länge k är en skalär
eller alltså tal som inte är vektor. Och det här gör livet mycket enklare för oss, för den här möjliggör att vi kan skriva hela det här uttrycket på det här viset. Vi kan liksom skriva hela uttrycket på samma sätt, men vi kan, det som vi kan göra är att bryta ut den här en tredjedelen från nämnaren, så vi får följande uttryck istället. Och ni ser varför det här är bra, därför att vi kan nu vaska de här en tredjedel. Vi kan göra en bråkförkortning, vi vaskar en tredjedel, och det enda som står kvar efter den här vaskandet är samma uttryck fast utan de här jobbiga bråken. Har inte tittat på, håller på med bråk här. Så den här försvinner nu och den här försvinner också, och vi har bara ett väldigt enkelt uttryck kvar. Och det här ger nu 1 dela på roten ur 51, och sen kommer vektorn 4 minus 5 1, 3. Och det här uttrycket, den är ju i min smak mycket snyggare och mycket enklare än den här jobbiga uttrycket. De är exakt lika, men jag menar, det senare ser snyggare ut. Är ni fortfarande med mig, eller är ni kvar? Känns det här enkelt att förstå? Jag har skrivit väldigt mycket här, men tanken är att ni ska kunna förstå den här anteckningen efter här. Okej, vad bra att ni tycker att det här är bra tips. Så nu är det bara att svara. Vi är klara nu, det är bara att svara nu. Så svar. En ottonormalbas. Svar. En ON-bas, en ottonormalbas för vektorrummet V är en bas så här, som består av den här vektorn. Som består av den här vektorn. Och den här vektorn. En annan sak som ni måste se till att repetera inför tentan är att ni måste lära er att skriva snygga målsvingar eller grundparenteser. Tänk om det finns någon sån här kräsen rättare som drar 2 poäng på grund av fula grundparenteser. Okej, nu är vi klara med vår första stora utmaning. Och den här var uppgift 4 på den här tentan, tror jag. Det var uppgift 4, så det var alltså ungefär en C-nivå på väg mot B. Okej, bara för att sammanfatta. När ni ska bestämma en ottonormalbas, och det spelar ingen roll hur uppgiften ser ut, så fort det står ottonormalbas, då ska ni tänka på i den här ordningen. Först måste ni ha en bas överhuvudtaget, någon bas bara att utgå ifrån. Först ska ni hitta någon bas, vilka som helst, och sen ska ni köra steg 2. Använd den här strategin, till exempel i den här figuren, för att bilda en ortogonal bas. Och när ni har fått en ortogonal bas så kör ni normering för att hitta en ortonormal bas. Jag har också för er skull gjort en sammanfattning här med Gram-Schmidt-process i flera steg. Så ta gärna en titt på den här i efterhand om ni vill ha en allmän regel att skriva upp. Så Gram-Schmidt-process i sin helhet ser ut så här. Och jag ska bara låta den här bilden vara här i anteckningen. Ni får jättegärna ta och bara skriva och analysera den här senare. Men det som den här sammanfattningen ger är hur man bestämmer en ortogonal bas med k stycken vektorer istället för bara 2. Det finns en viktig fråga här i chatten som jag gärna vill besvara på en gång. Och frågan är, var hittar man anteckningarna sen? Vart lägger du upp anteckningarna? Jo, det är så här.
Efter den här livestreamen så kommer den här videon att komma upp på YouTube. Och vi på Colin försöker göra det redan ikväll. Den här videon kommer att komma upp på YouTube och ligga där länge. Och länge betyder i princip tills ni tar studenten. Förlåt, vadå studenten? Examen menar jag. Och strax under YouTube-videon kommer ni att hitta en länk till den här anteckningen. Så. Tydligt, hoppas jag. Så det var det första momentet för den här livestreamen. Jag tänker nu när vi ändå pratar om baser, så tänker jag prata lite om basbyten, eftersom det är det som alla frågar om. Vad händer om jag har två olika baser? Hur ska jag då liksom kunna översätta mellan baserna med hänsyn till koordinater och med hänsyn till avbindningsmatriser? För det känns som att olika uppgifter ser helt olika ut. Det finns en annan fråga här i chatten som jag tycker också är viktigt, och jag hoppas att jag tolkar frågan rätt. Frågan från VB Lund. Är det så att om man normerar den första basen först av allt, så kommer den andra att trilla ut, även den normerat? Jag vet inte om jag förstår dig rätt, men jag tror att du menar så här. Om vi inte tar... Jag tror att frågan menar så här. Alltså, det betyder... Jag tror att de menar så här. Vad händer om vi inte tar... Vad händer om vi inte tar steg 2 och sen steg 3? Utan vissa kanske vill göra så här. Vissa kanske vill göra så här. Att efter att man har bestämt den här vektorn C1, så normerar man på en gång. Men då vill jag förvarna er om en sak. Om ni i steg 2 direkt normerar den här C1, så får ni göra det. Däremot, bara för att ni normerar C1 vid det här steget, betyder inte nödvändigtvis att den här C2 kommer att trilla ut normerat på automatik. Den är inte garanterad. Så jag rekommenderar att ni vid den här steg 2 bara fokusera på att göra den här projektionen korrekt. Och när ni har fått fram två vektorer som är ortogonala mot varandra, då ska ni normera dem. Ta en sak i taget och ta inte någon genväg här, är ni snälla. Okej, då tror jag att jag har besvarat frågan. Och den som ställer frågan har faktiskt återkopplat här i chatten. Jättebra. Då ska vi ta nästa moment för den här showen. Nu när vi pratar om olika baser, så tänker jag att det vore bra att jag pratar lite om basbyten. Så nästa tema är basbyten. Och då är det bra att jag ändrar här i tema här. Den här texten längst ner till vänster i videon. Vad ska jag skriva? Basbyte. Eller basbyten, om vi gör det flera gånger. Då kör vi. Tema nummer 2 för den här livestreamen är basbyten av olika slag. Och tanken med basbyten är följande. Nu ska jag försöka förklara och se om jag lyckas med. Tanken med basbyten är att det finns ett koncept som vi först och främst måste greppa. Nämligen konceptet basbytesmatris eller övergångsmatris. Basbytesmatris. Vad är det för någonting? Låt mig repetera det lite snabbt, för vi måste verkligen fatta vad denna säger innan vi räknar på. Jo, det är så här. Tänk er att vi har två baser. Tänk er att vi har två baser. Basen B med två vektorer B1 och B2. Och sen har vi en bas C med två vektorer C1 och C2. Och de här två baserna, de ska vara baser för samma vektor. De får inte vara baser för två olika vektorer, för då blir det bara meningslöst. Det ska vara två baser för samma vektorrum. För samma vektorrum som vi kan kalla för V till exempel. Och vi antar sedan att
Att vi har att vi har vad ska, hur ska jag säga det här på ett bra sätt? Låt mig tänka. Vi kan säga så här. Varje vektor lilla v som ligger i stora V har olika koordinater beroende på vilken bas vi räknar med. Alltså varje, vi kan tänka så här att varje vektor lilla v som ligger i stora V har då två motsvarande koordinatvektorer. Motsvarande koordinatvektorer. Och det ser ut så här. Koordinaterna V med avseende på bas B skrivs så här. Och respektive koordinaten av V med avseende på bas C. Och frågan nu är, vad innebär nu med det här konceptet? Vad innebär ordet basmittesmatrisen då? Ja, basmittesmatrisen är då följande matris. Basmittesmatrisen från bas B till bas C. Den har följande beteckning. Det ser ut så här. Den har följande beteckning. P, P och sen har vi från bas B till bas C. Och jag vet att det här skrivsättet ser lite konstigt ut, att vi skriver B längst till höger och sen går vi till vänster och skriver C. Jag vet att det här skrivsättet ser lite konstigt ut vid första anblicken. Men jag kommer att förklara senare varför det här skrivsättet är kung. Varför den är den bästa beteckningen vi kan ha i det här fallet. Men låt mig än så länge påstå att vi har den här beteckningen. Basmittematrisen med den här beteckningen. Den har den betecknat så här. Basmittematris är en matris sådan att när jag tar koordinatvektorn i bas B multiplicerat med den här matrisen, så kommer jag att få direkt koordinatvektorn av V i basen C. Ja, så det är en sorts transport här ni kan tänka er. Först så har vi en koordinat i bas B och så transporterar vi med den här matrisen från bas B till bas C, vilket framgår av pilen, den här pilen. Och då får vi som resultat koordinaterna för samma vektor V fast i basen C. Och den här multiplikationen, den måste gälla för alla. Det måste gälla för alla vektorer lilla v i stora V. Det måste gälla generellt. För alla vektorer lilla v som ligger i stora V. Så, det här är själva konceptet bakom basmittematrisen. Det betyder bara en sorts matris som vi multiplicera med en koordinatvektor i en viss bas för att få koordinatvektorn för V i en annan bas. Svårt med svenska och matte. Okej. Nog med det. Då ska vi titta på en liten viktig sats. Jag menar, det är en liten sats, men det är också en jätteviktig sats. Och jag tänker att jag repeterar den här satsen lite snabbt så att vi kan titta på nästa tentauppgift. Nu kommer en jätteviktig sats. Och jag vill att alla ska verkligen ta med sig den här satsen till tentan. Tänk om den här dyker upp, så ska vi veta att det är den här som
Det är den här som gäller. Säg att vi har två baser som tidigare. Och då kan vi säga så här då, att den här basbytesmatrisen kommer att ha en mycket speciell struktur. Den här sessen talar om för oss strukturen av den här basbytesmatrisen. Och följande struktur har vi för P. Följande struktur har vi för P. Den här vektor P kommer att bestå av två kolonner eller två spalter. I den första kolonnen så har vi vi kan tänka så här. I det här fallet så går vi går från bas B till bas C. Och för att göra det så kan vi tänka att vi tittar på representanterna i den ursprungliga basen B. Och sen ska vi kolla vad de här representanterna i bas B har för koordinater i den utländska basen som är C. Det här är den utländska basen. Vi skickar de här två representanterna till den utländska basen C. Vi kollar vad de två har för koordinatvektorer. Och sen tar vi de två vektorerna och stoppar in i den här matrisen här inne. Det betyder så här. Det betyder att kolonnerna i den här matrisen kommer att vara lika med koordinatvektorn för B1 i basen C i en hel kolonn. Och i den andra kolonnen så har vi koordinatvektorn för B2 i basen C. Så, mycket viktig sats. Nu är det dags att ta fram en tentauppgift där vi kan utnyttja den här satsen. Låt mig kolla om jag kan hitta den här uppgiften som jag har planerat. Japp, här ligger den. Och sen går vi tillbaka hit och klistrar in uppgiften. Nu. Så uppgiften lyder så här. Vi har en bas B här. Som består av två givna vektorer U och V. Vi vet vad det är för bas. Och sen säger de att den här övergångsmatrisen eller basbytesmatrisen från bas B till bas C är den här matrisen 1, 2, 4, 3. Så den här matrisen som står här, i mina beteckningar så är den här P från bas B till bas C. Och frågan handlar om att bestämma vektorerna som ingår i basen C. Det vill säga bestämma de här två, C1 och C2. Det är det som vi vill bestämma. Och den här tentauppgiften, den kommer ifrån, den är uppgift 7. Så det innebär en någorlunda ändrad tenta. Men uppgiften är jättebra att fortfarande lära sig. Det kommer från tentan 2014, eller 2014. I januari den 13. Uppgift 7 som ni ser tydligt i bilden. Som sagt en ganska gammal tenta för 7 år sedan. Men det är fortfarande jättenyttigt att kunna. Eftersom jag vet att examinatorerna hela tiden återanvänder uppgifter. Och jag vet det eftersom jag har handlagt cirka 400 gamla tentaproblem i den här kursen. NGBA geometri på KTH. Och några liknande kurser på andra universitet som Linköping och Uppsala och SU. Så ungefär 2000 gamla uppgifter sammanlagt. Och det är därför jag vet att vissa grejer hela tiden kommer tillbaka. Även efter 10 år eller 15 år. Det som vi vill bestämma i det här fallet är alltså den här basen C. Vi vill bestämma. Vi söker basen C. Med två vektorer C1. Och C2. Ja, kort och gott. Och jag tänker så här. Om ni tittar på lösningsförslaget i den här tentan så hittar ni en lösning där examinatorn utnyttjar ett koncept som heter inversa matriser. Det som han eller hon eller hen gjorde i lösningsförslaget är att ta fram en viss invers matris till den här P och så trixar hen fram några andra saker. Och jag tycker så här. Den där metoden i lösningsförslaget den är helt okej om ni vill använda den. Men jag tänker så här, nu när jag ändå har den här livestreamen så tänker jag berätta om
min metod eller min lösning som jag verkligen gillar. Och så får ni får själv bestämma vilken metod ni föredrar. Men låt mig berätta min egen metod så att ni har två metoder att välja på. Det är bra, hoppas jag. Så min metod går ut på följande. Steg 1. Min metod går ut på följande. Att jag på steg 1 tillämpar den här satsen. För att förstå vad de här, för att förstå vad 1, 2, 4 och 3 betyder i grund och botten. Okej? Okay? Jag måste fatta vad de här fyra värdena 1, 2, 4 och 3 betyder innan jag kan bestämma basen C. Och enligt satsen så vet jag följande. Låt mig kopiera den här satsen. Eller den här formuleringen här nere. Enligt den här satsen så vet jag att den här matrisen P har följande struktur. Den är exakt lika med 1, 4, 2, 3. Och den här talar om för mig att koordinatvektorn för B1 i basen C är lika med 1, 4, alltså den första kolonnen i matrisen. Och koordinatvektorn för B2 i basen C är 2, 3. Och vad betyder den här? Den här betyder alltså att den här 1, 4 betyder alltså att per definition av koordinat så betyder 1, 4 att jag kan, det betyder att jag kan nå vektorn B2 genom att kombinera vektorerna i basen C med hjälp av koefficienterna 1 och 4. Det betyder med andra ord följande. Att jag, det som jag sa var att man kan nå vektorn B1 genom att ta den här 1 gånger den ena vektorn i C som är C plus den här 4 gånger C2 och den här linjära kombinationen kommer att vara precis lika med B1. Och den här uttrycket som jag skriver upp här, den är enligt definitionen för koordinater. Så om ni tycker att jag går lite för snabbt här, så kan ni också i efterhand gå till Collins YouTube-kanal och titta på min crash course i linjär algebra eller i algebra och geometri tidigare. Jag tror att det var för 2 år sedan. Titta där, det finns en video där jag förklarade jättenoga definitionen för koordinater. Men idag när vi har begränsat med tid, låt mig bara konstatera den här. Och jag hoppas på det bästa att ni kan köpa det. Det är det betyder. Ja. Så, och vektorn B1 är det vi vet faktiskt för vad vektorn B1 är. B1 är alltså den här vektorn. Nej, inte B1. Ha! Den heter inte B1 i det här fallet. B1 är alltså mina beteckningar ursprungligen. I den här uppgiften så använder examinatorn namnen U och V istället. Så låt mig skriva en kommentar här. Att U kallar jag också för B1 och V kallar jag också för B2. Då blir det samma beteckningar och ingen förvirring borde förekomma här och nu. Okej, så vektorn B1 är alltså 1, 0, 1 och minus 1. Och sen tänker jag på samma sätt så kan jag konstatera att den här andra raden borde innebära att om jag tar 2 multiplicerat med vektorn C1 och så adderar jag med 3 som är den här 3:an gånger vektorn C2 så borde jag få vektorn B2. Och B2 är alltså den här vektorn. 1, 1, 0, 1. 1, 1, 0, 1. Så. Och nu är jag klar med steg 1. På steg 1 så använder jag en kännsats för att förstå strukturen av P. Det här är alltså att på steg 1, vi kan säga att vi på steg 1 bestämmer strukturen för, eller av P.
Ja, AFP låter lite bättre, tror jag. Och då får vi de här två sambanden. Och på steg två så ska vi kunna bestämma C1 och C2. Frågan är hur vi gör det. Steg två. Nu kan vi faktiskt börja bestämma C1 och C2. Och det här är jätte... Det här, nu kommer jag säga någonting roligt. Jag tror att det här kommer vara roligt för er. Resten av den här uppgiften är gymnasiematte. Och mer konkret så är det matematik 2 på gymnasiet. Vi behöver kunna här och nu för att kunna bestämma C1 och C2. KTHs matte tar slut här. Här tog KTHs matte slut. Resten av uppgiften går ut på gymnasiematten. Hur då? Känner ni igen att de här två sambanden, det ser ut som ett ekvationssystem i matematik 2. Och det kan vi lätt lösa med en metod som till exempel är substitutionsmetoden. Om ni kommer ihåg det. Den är jätteenkel matematik. Och varför påstår jag det? Därför att den första ekvationen säger att 1 gånger någonting plus 4 gånger någonting annat är lika med ett känt värde. Ekvation nummer 2 säger 2 gånger någonting plus 3 gånger någonting annat är lika med ett känt värde. Känner ni igen att det här är exakt substitutionsmetoden eller additionsmetoden eller ekvationssystemet, whatever, i matte 2? Det är exakt gymnasiematte här. Så vi ska bestämma nu C1 och C2 med gymnasiematematik. Hur då? Låt mig visa några konkreta beräkningar. Jo, det första sambandet säger oss att det första säger att C1 plus C2, eller förlåt, C1 plus 4C2 är lika med 1, 0, 1 minus 1. Och det här innebär precis att om jag löser ut C1, så borde jag få den här vektorn till höger. Jag som är perfektionist hela. Minus 4 gånger C2. Det här var gymnasiematte. Och det som jag kan göra nu är att sätta in det här sambandet i den här ekvationen. Sätt in den här C1 i nästa ekvation. I ekvation nummer 2. Och då menar jag alltså, jag kallar alltså den här ekvationen för ekvation 1. Och den här ekvationen kallar jag för ekvation 2. Så det här är alltså ekvation 1. Och ekvation nummer 2 kommer nu att se ut så här. Ekvation 2 kommer nu att se ut så här nu. Att vi tar 2 gånger C1. Alltså 2 gånger hela det här gänget. Hela det här gänget. Vi tar 2 gånger hela det här gänget. Plus 3C2. Och vi vet att det här måste vara lika med 1, 1, 0, 1. Och sen ska vi bara bestämma C2 med gymnasiematte. Alltså bara så att ni vet, jag är inte den typen av lärare som underskattar och som liksom underminerar alla uppgifter. Om jag säger att någonting är gymnasiematte så menar jag det från hjärtat. Jag menar bokstavligen att det är gymnasiematte. Förutom att vi behöver räkna med vektorer såklart. Men jag menar, själva tankesättet substitution, det är gymnasiematte. Okej, så nu kan vi bestämma C2 och det är väldigt enkelt, hoppas jag. Det är bara att multiplicera in här. Här multiplicerar jag in och då får jag 2, 0, 2, minus 2. Här har jag minus 8 C2 plus 3 C2. Det borde bli minus 5 C2. Och det här borde vara lika med 1, 1, 0, minus 1. Och det här är enkelt nu. Det här kan ni göra själv. Jag behöver inte göra några flera utförliga räkningar tror jag. Så det här blir en bra läxa tror jag. Räkna ut den här.
så får ni till slut att C2 måste vara lika med. Låt mig se vad det borde bli. Det borde bli lika med en femtedel gånger 1 minus 1, 2 minus 3. Så här borde vektorn C2 bli. Och nu är vi klara med halva uppgiften. Vi har bestämt den här vektorn C2 och då återstår det att bestämma vektorn C1. Och hur bestämmer vi vektorn C1 då? Jo, vi bestämmer alltså vektorn C1 med hjälp av det här sambandet. Den säger klart och tydligt hur mycket C1 måste vara. Då gör vi det i steg 3. Steg 3. Bestäm C1. Med den här önskade sambandet här uppe. Och vid det här laget så vet vi hur mycket vektorn C2 är. Vid det här laget så vet vi att vektorn C2 är den här vektorn. Så det är bara att ta den här och stoppa in det i det här sambandet. Stoppa in den här bara. Och sen är det halleluja. Stoppa in här. Och jag måste flytta upp den här lite grann för att så. Och det här blir också en bra läxa. Räkna ut den här med vanlig bråkräkning på gymnasiet så får ni svaret. En femtedel gånger vektorn gånger 1, 4, minus 3 och 7. Svar. Den sökta basen C är lika med vektorn som består av vektorn C1 och vektorn C2. Den är alltså en bas med de här två vektorerna. Först så kommer vektorn C1 in här. Och sen kommer vektorn C2 in också. Och här har vi vektorn C2. Den kommer in här. Kommatecken. Och slut på grundparentes. Och det är så här min favoritmetod ser ut för att bestämma en okänd bas. Givet en annan bas och en övergångsmatris mellan baserna. Så för att sammanfatta, när ni stöter på en uppgift som handlar om övergångsmatrisen. Och det spelar ingen roll vad uppgiften handlar om, men så fort ni får en övergångsmatris mellan två baser. Och sen ska ni hantera basvektorerna. Så är det bra att ni liksom omedelbart tänker på den här satsen och kolla om det kan passa in i uppgiften på något sätt. Och det gör det eftersom vi vet att den här första spanten måste vara lika med 1, 4. Och sen vet vi att den här andra spanten måste vara lika med 2, 3. Och sen ska vi bara använda, sen ska vi helt enkelt använda definition för koordinater som är den här definitionen. Och sedan lämplig matematik som kan vara gymnasiematematik för att bestämma det som vi skulle bestämma enligt frågan. Frågan från Lollipolipops i chatten. Funkar detta på alla storlekar av vektorer? Ja, det gör det. Det gör det. Skillnaden är bara att om vi har två vektorer i basen så kommer vi vänta. Jag måste säga rätt här. Jo, skillnaden är så här. Om vi har två vektorer här i basen B och C så får vi en 2 gånger 2 matris här. Och här nere så kommer vi att få två ekvationer. Okej? Om vi däremot har tre vektorer i den här basen så kommer vi här nere att få tre ekvationer istället. Och min
erfarenhet säga att de absolut flesta, 99,99% av gamla uppgifter, när man väl skulle söka en bas, så var det alltid två vektorer i basen vi hade och inte tre. För det blir bara onödigt komplicerade beräkningar. Skål! Jag ska bara lägga den här beteckningen här för att signalera att uppgiften är slut. Här. Okej, okay. hoppas att ni fortfarande njuter av den här showen och antingen går bra framåt. Är det några sådana här allmänna eller konkreta frågor innan vi går vidare? För jag vill visa er en annan uppgift som också handlar om basbyte, fast lite jobbigare. Men jag hoppas att efter min förklaring så kommer det att kännas väldigt trivialt. Att det känns liksom barnmatte eller gymnasiematte. Jag kommer att räkna till 10 och om jag inte ser några fria frågor efter 10 så går jag vidare till nästa tema. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 och sen räknar jag 6 sekunder extra eftersom det finns en delay i streamen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej, en fråga från Ebba Beba. Jag vet att du inte ska gå igenom lätta saker, men på vektor C1, jag förstår inte riktigt hur du får 1, 4, minus 3 och 7. Jag kan ta det här lite snabbt. Jag ska inte gå igenom allting, men jag kan förklara en sak i alla fall. Jag kan liksom ta lite tid här och förklara var den här ettan kommer ifrån. Och om ni förstår var ettan kommer ifrån så förstår ni också resten. Jo, den här ettan kommer ifrån att vi tar den här 1 minus 4 gånger en femtedel gånger den här 1. Alltså 1 minus 4 gånger en femtedel gånger 1. Och den här är alltså lika med 5 delat på 5 för att få gemensam nämnare. Minus 4 delat på 5 och det här blir 1. Dividerat med 5. Och det här stämmer därför att här borta så bröt jag ut en femtedel. Men om vi tänker att vi tar den här en femtedel gånger den här 1 så får vi precis en femtedel. Känns det mycket bättre nu? Eller? Ja, om ni förstår var ettan eller en femtedel kommer ifrån så förstår ni också resten. Okej, då går vi till nästa uppgift som också handlar om basbyte, men det kan vara lite jobbigare. Så jag tänker gå vidare med också basbyte, men jag kommer att blanda in avbindningsmatriser. Så nästa är basbyten med avbindningsmatriser. Basbyten med avbindningsmatriser är i den här texten. Är lite förstå. Strunsamma. Så länge ni förstår vad det handlar om. Alltså, det som nästa uppgift handlar om, det är fortfarande basbyte, men den här gången kommer vi att blanda in avbindningsmatriser, vilket inte var fallet i den här första uppgiften. I den här första uppgiften så har vi bara två baser och en övergång med matris. Det finns ingen avbindningsmatris här. Men nu kommer vi att blanda in lite annorlunda saker. Så låt mig nu skriva upp nästa rubrik och så ska jag visa er en bra tentauppgift. Vilken färg var det som jag använde? Jo, det var den här färgen. Nästa tema som jag vill prata om är avbindningsmatris i olika baser. Och en typisk uppgift, en jättetypisk uppgift ser ut så här.
En extremt typisk uppgift ser ut så här. Och ja, vilket år var den här? Det här var... Jag har för mig att det här är en ganska ny tenta. Vi ska se. Det här var från 2019. Uppgift, eller i april, den 18, uppgift 4. Och jag tänker idag fokusera på... Jag tänker idag fokusera på fråga B. Fokusera bara på den här B. Ja, fokus här. Jag ska fokusera på den här frågan. Fokus på frågan B. Ja, då ska vi ta och läsa upp den här uppgiften först då, så att vi fattar sammanhanget. Låt den här matrisen A vara matrisen associerat i en avbindning T i basen B med tre vektorer. Och det här är lite lustigt. Jag sa förut att det här är lite lustigt, för jag ungefär för 5 minuter sedan så sa jag att i de absolut flesta uppgifterna, 99,99%, så har vi baser som bara innehåller två vektorer. Och nu helt plötsligt så har vi en bas med tre vektorer. Frågan är, behöver man få panik? Nej, ni behöver inte få panik. Det som jag menade var att om vi ska jaga efter en okänd bas C, så får vi oftast bara två vektorer att bestämma. Men i den här uppgiften så är det inte fallet. I den här uppgiften så behöver vi inte jaga efter en bas. Vi får två baser givna. Okay? Vi får en bas B given här. Och när det står standardmatrisen, så menar examinatorn att den andra basen är standardbasen som består av vektorerna 1, 0, 0, 0, 1, 0 och 0, 0, 1. Vi behöver inte jaga efter en okänd bas i det här fallet. Och det är därför det inte anses skrämmande att ha tre basvektorer här. Så ni kan simma lugnt i mitt hav. Okej. Okay. Så hur tacklar vi den här uppgiften? Tydligen så är det så här. Vi har en avbindningsmatris i en bas B, och vi måste översätta samma matris till basen S, som är standardbasen. Låt mig införa några egna beteckningar för att göra den här uppgiften lättare, i alla fall enligt min smak. Jag brukar inte beteckna den här matrisen med A, utan jag brukar beteckna den med A, B till B. Och det här betyder för mig en avbindningsmatris som omvandlar en vektor i bas B till en annan vektor i samma bas B. Och hela den här matrisen kallas för avbindningsmatris B. Det betyder bara att den transformerar eller avbinder en vektor i bas B till en annan vektor också i bas B. Och jag inför den här beteckningen för att lättare hålla koll på vad de olika sakerna säger. Och det som vi vill söka i den här uppgiften, är avbindningsmatris A, fast i bas S, standardbasen S, standardbasen. Och jag ska påminna er om vad standardbasen innehåller. Standardbasen innehåller de här tre enkla vektorerna 1, 0, 0, 0, 1, 0 och vektorn 0, 0, 1 längs axlarna, x, y och z axlarna. Och nu gör jag så här. Jag tänker visa er hur man löser den här uppgiften på mitt sätt. Ni får jättegärna göra som boken eller som examinatorn om ni vill. Men som sagt, det är bra att ni får se lite olika metoder, och sen kan ni välja den som ni tycker är enklare att komma ihåg. Så mitt sätt ser ut så här. Lösning. Jag brukar använda någonting som heter basbytesdiagrammet. Basbytesdiagrammet, och det ser ut så här. Tänk er att vi har den vanliga basen S, standardbasen. Och ni vet att när man har en vektor i vilken bas som helst, så kan man slänga på en avbindningsmatris för att få en annan
en annan vektor. Det är ungefär som att slänga in potatis i en maskin för att få pommes frites, eller slänga in nötkött i en maskin för att få korv. Ja, ni fattar poängen. Och säg att vi har en avbindningsmatris som transformerar en vektor i bas S till bas S. En avbindningsmatris A som transformerar en vektor i bas S till bas S. Och någon annanstans i ett annat land så har vi bas B. Och i den här basen B så vill vi också avbinda en vektor från bas B till bas B. Till exempel så här. Från bas B till bas B. Och det som är givet i den här uppgiften är den här matrisen. Den här är givet. Eller given. Och vi söker den här matrisen i standardbasen. Frågan är, hur gör vi nu? Och det här det fiffiga kommer in. Så här kan ni tänka. För att tänk att vi vill åka taxi härifrån. Det är hit. Men vi har inte råd för taxi. Eller att vi är för många. Vi får inte plats i en taxi. Då skulle vi kunna göra så här. Först så åker vi från bas S till bas B. Med någon buss till exempel. Och sen byter vi buss och tar buss från härifrån till hit. Och sen när vi har kommit fram hit så kan vi nu ta en buss härifrån upp hit. Och då har vi med andra ord åkt härifrån hitåt. Eller hur? Det är en väldigt enkel minnesregel. Och frågan nu är, hur ska vi kunna beskriva de här två resorna med hjälp av matematik? Jo, när jag åker från bas S till bas B så använder jag en basbytesmatris, vilket var saken som jag förklarade för ungefär en kvart 20 minuter sedan. Här så måste vi använda någon basbytesmatris och med den här beteckningen P, och det är från bas S till bas B. Och här till höger, för att gå från bas B till bas S, så använder vi en basbytesmatris P från bas B till bas S. Och nu kan vi skriva upp ett jättevackert samband enligt någonting som jag kallar för kedjeregeln. Och det lyder så här. Den matris som vi söker, A i bas S, Den kommer vara lika med den här matrisen gånger den här matrisen gånger den här matrisen från höger till vänster. Det vill säga följande. Först så tar vi den här matrisen. Den lägger vi längst till höger. Och sen tar vi gånger den här matrisen strax till vänster här. Och sen tar vi till slut gånger den här matrisen längst ner här till vänster. Så, och nu har vi en jättefin samband för att beräkna avbindningsmatrisen i standardbasen S. Och resten av den här uppgiften går ut på att bestämma de här tre matriserna i högerledet. Och sen är vi klara. Och nu kan jag äntligen förklara för er varför vi gärna vill skriva den här beteckningen. Varför skriver vi S? Alltså varför vi skriver alltså S och sen till vänster B. Varför skriver vi inte från vänster till höger utan till höger till vänster? Det finns en speciell anledning. Och den anledningen är att om vi skriver de här beteckningarna från höger till vänster, Så blir den här kedjeregeln mycket enklare att komma ihåg. För ni kan tänka så här. Ni startar här. Och sen slutar vi här. Och det är exakt det vi vill. Eller hur? Ser ni att det finns en jättefin kedja här? Först går vi från bas S till bas B. Och sen går vi från B till B. Och sen går vi från B till S. Totalt sett så har vi alltså gått från S till S. Och det är exakt det vi vill. Vi vill ju gå från S till S enligt det här vänsterledet.
Och sen kan jag zooma in så att ni ser hela sammanhanget. Förstår ni någonting nu? Jag vet att jag har talat ganska länge och ganska sakta dessutom, men det är det som är poängen. Vissa saker måste man sakta ner och titta jättenoga på olika beteckningar för att verkligen liksom känna att jo, jag hänger med. Ja, men jo, jag fattar logiken. Tycker ni att allt det här känns logiskt? Om ni ger mig gröna signaler så går jag vidare. Känns allt det här logiskt, tycker ni? Jag behöver mer dryck. Förresten, om du som är min gymnasieelev, för ni vet att jag har också en din gymnasieelev. Om du är en gymnasieelev som inte har fint 18 så säger jag att jag dricker tranbärsjuice. Jag dricker inte vin. Tro vad du vill, men jag dricker tranbärsjuice. Kanske. Okej, så nu ska vi se hur vi ska fortsätta för att lösa uppgiften. Som sagt, den matris som vi söker är den här matrisen. Och vi behöver ta fram de här tre matriserna i högerledet. Och frågan är, vilka matris är det som vi... vad är det? Vad heter det? Jag tappar bort mig. Kanske för att jag dricker för mycket juice. Jo, det som jag försöker säga är, här har vi tre matriser som vi ska ta fram och frågan är, vilken av dem är det som är enklast att börja med? Jo, den enklaste matrisen att börja med är faktiskt den här. Det är den här som är den enklaste matrisen. Ja, alltså, den här är givet. Den här matrisen är givet, så det kan vi bortse ifrån. Den är given, den kan vi bortse ifrån. Men bland de två som är kvar så rekommenderar jag att ni börjar här. Det är den enklaste matrisen som ni kan börja med. Och varför det? Det finns en speciell anledning. Och det beror på att i den här matrisen från bas B till bas S, om ni kommer ihåg den här satsen som jag skrev tidigare, den här satsen alltså. Om ni kommer ihåg den här satsen så vet ni exakt vad P måste ha för struktur. Det måste ha den här strukturen. Den här P måste ha tre kolonner, där den första kolonnen har vektorn B1 i koordinater i basen S, standardbasen. I den andra kolonnen så har vi koordinatvektorn för B2 i standardbasen. Och sist har vi koordinatvektorn för B3 i standardbasen S. Så. Och varför är det här enkelt? Jo, därför att varje vektorn skriven i standardbasen, som är den vanliga basen, det är exakt samma vektor. För till exempel, jag vet inte om ni är bekanta med det här, men om vi tar en vektor så som 3, 4, minus 2, koordinaterna av den här vektorn i standardbasen, alltså den vanliga basen, det måste vara exakt samma vektor. Eftersom det är det som standardbasen betyder. Det är alltså den vanliga basen. Och alla vektorer har en koordinatvektor som är identisk med den själv om vi använder standardbasen. Okej? Okay? Och det är därför det är enklast att börja med den här matrisen. Så nu ska vi se vad det är för vektorer som vi ska stoppa in i den här matrisen. De vektorer som vi ska stoppa in i den här matrisen är helt enkelt B1, B2 och B3 utan förändringar eftersom vi tar deras koordinater i basen S. Och de här tre vektorerna står här uppe. Det är de här tre. Så det är bara att stoppa in dem i matrisen. Vi gör det. Så om jag stoppar in de vektorerna så är det 1, 1, 1, 0, 2, 2, 0, 0, 3. Och nu kan vi ta den här sista matrisen, P, från bas B, från bas S till bas B. Och här finns en annan trevlig sats som vi kan ta. Nämligen att det finns en kännsats som säger så här.
enligt en känd sats så kan vi beräkna den här matrisen genom att invertera den tidigare matrisen. Vi kan ta den här matrisen och invertera. Därför att pilarna går åt motsatta håll. Den ena går från B till S och den andra går från S till B. Och det här kan ni lätt göra. Det här kan jag hoppa över. Därför att allt det här kan ni göra med hjälp av Gauss eliminering och radoperationer. Ni tar bara den här matrisen och inverterar med den kända Gauss-metoden. Eller de kända radoperationerna. Det är ganska enkelt. Så det här blir en läxa. Och om ni gör allt det här korrekt så får ni följande matris. Låt mig berätta direkt, för jag kommer inte att ta 10 minuter för att göra Gauss-eliminering framför er. När ni är mycket mer intresserade av vad jag dricker för märke. Jo, om ni inverterar korrekt så får vi 1, 0, 0 minus en halv 0. Och det sista är 0 minus 1 delat på 3. 1 delat på 3. Så! Och nu är det bara att dra en slutsats. Nu har vi alla matriser som vi behöver. Så slutsats är att den här matrisen som vi söker. Nu är det bara att ta den här matrisen. Och multiplicera 3 stycken matriser för att få rätt svar. Så vi tar det här gänget. Ta hela den här. Och den är lika med den första matrisen som är den här. Och sen har vi den här sista matrisen som ligger här längst till höger. Och i mitten så har vi matrisen A som är given i uppgiften längst upp. Lite längre upp. Och den matrisen är alltså lika med, det var det som står i själva frågan. Det var den här matrisen. 0, 0, 1. 0, 0, 2. 0, 1, 3. Så här ser det ut. Och här tänker jag påminna er om hur man multiplicerar 3 matriser. Om ni multiplicerar 3 matriser så kan ni göra så här. Om ni multiplicerar x, y och z med varandra så kan ni välja att multiplicera x och y först och sen multiplicerar ni med z. Men ni kan också välja att multiplicera y med z först och sen multiplicerar ni båda två med x. Det som vi inte får göra är att byta plats mellan x, y och z. Vi får inte byta plats mellan dem, men vi får välja att gruppera vilka två matriser som helst så lägger de i rätt ordning. Så vi kan välja att ta x och y först eller y z först, det spelar ingen roll. Så länge vi inte ändrar ordningen av x, y, z. Och jag tänker berätta om svaret så att ni kan testa det här hemma. Vi kan börja här med de här två. Och sen tar vi svaret för de här två multiplicerat med den sista matrisen. Facit ser ut så här. Vi får en matris som ser ut så här då. 0, 0, 0. 0 minus 2 delat på 3. Minus 2 delat på 3. 0. 2 tredjedelar. Och 11 tredjedelar. Klart! Klart. Och jag känner också så här då att jag har liksom en känsla av att ni egentligen inte går hit. Ni går liksom egentligen inte hit för att höra dem prata om typ matematisk teori och bevis och beräkningar på simpel nivå. Jag tror att det som ni egentligen vill höra är de här knepen eller de här minnesreglerna eller de här dunda strategier för att lättare komma ihåg saker eller de här alternativa lösningar som skiljer sig från examinatorns lösningar för att man får tillgång till flera metoder och sen kan man välja en som passar en bäst. Jag tror att det är det ni förväntar er när ni sitter på en sån här livestream på en torsdagskväll.
rätta gärna mig om jag har fel. Men kan det stämma? Eller tycker ni att det som jag har gjort idag känns bra? Har ni tyckt att hela den här livestreamen hittills har varit bra gällande, ja, ant? Men framförallt så menar jag, om ni är nöjda med det här sättet att förklara att jag skippar alla simpla, enkla, triviala beräkningar och lägger mera tid på att förklara tips, strategier och minnesregler, och lägger också mycket vikt på vad de olika begrepp och beteckningar innebär. Tycker ni att ni gillar det upplägget? Då ska jag läsa här i chatten och se om... Okej, det känns som att publiken här håller med om det. Hörrni, jag började klockan 19:15 och nu är det 20:46, ska vi säga att vi tackar för den här kvällen. Och om ni har flera frågor så kan ni helt enkelt gå in på colin.io eller på Facebookgruppen Legends of Tomorrow och ställa frågor, och så kommer våra 6500 medlemmar som är både duktiga och snälla att kunna hjälpa till. Jo, det finns en snabb fråga här från Archer David, eller hur du nu uttalar det. Låt mig se om jag kan besvara frågan på en gång. Frågan lyder: snabb fråga om plan. I många uppgifter bes man ta fram en ekvation för ett plan. Facit anger alltid normalekvationen. Är det okej att ge den på parameterform? Okej, jag kan besvara den här frågan direkt. Jag har inget konkret exempel att gå på, men om jag får ta det och kommentera det här lite snabbt, så kan jag säga så här. När ni ska bestämma ekvationen för ett plan så finns det flera sätt, så kan ni svara på flera olika sätt. Ni kan till exempel svara på det här viset, till exempel 3 ekvationen för plan. Ni kan till exempel svara så här: 3x plus 4y plus z är lika med 0. Så här kan ni svara om ni vill. Och den här är ett jättebra svar. Och den här formen, den här formen kallas... oj, jag får hjärnsläpp. Vänta. Vad heter den här formen nu? Jag minns att den har 2 namn. Vad heter den här formen? Den heter... jag vet att den heter standardformen, men det finns andra namn som är bättre. Den heter... jag vet nu. Den har 2 namn. Det ena namnet är standardformen. Standardformen. Men den heter också skalärform. Den har 2 namn. Och jag ska också kommentera att de här 2 namnen, de är absolut inte synonyma till varandra. De är absolut inte synonyma till varandra, även om de är utbytbara. Den här heter standardform. Det är för att man, för jag menar, det ser enkelt ut. Den är liksom en enda rad. Man har 3 variabler. Man har 3 variabler och 3 koefficienter framför. Så den heter standardform bara av den anledningen. Det ser standard ut. 3 variabler och koefficienter framför. Den heter också skalärform på grund av att vi inte blandar in vektorer. Så länge ekvationen inte innehåller vektorer så kallas den skalärform. Det roliga är att det finns en tredje namn för den här. Det finns också ett tredje namn för den här, nämligen normalform. Och det här namnet kan variera från bok till bok, men för mig så heter den här normalform på grund av att om vi tittar på de här koefficienterna så kan vi direkt läsa av vad den här planet har för en normalvektor. Och vi ser direkt att en normalvektor n är 3 minus 4, 1. Så av den här anledningen så kallas den här formen också för normalform. Så den har 3 namn: standardform, skalärform och normalform. De här 3 namnen är inte synonyma, men de syftar på exakt en och samma ekvation. Men nu är det också så här: vi kan lika gärna beskriva ett plan med en annan typ av ekvation. Och en annan typ av ekvation för samma plan ser liksom ut så här. Det kan lika gärna se ut så här: x, y, z
är lika med någon vektor plus en s gånger någon vektor plus något t gånger någon vektor. Ungefär det här sättet. Där den här s och den här t är godtyckliga, de är godtyckliga reella tal. Och frågan är, vad heter den här formen? Den har också flera namn. Det ena namnet för den här formen är parameterform. Och det andra namnet är vektorform. Och som sagt så är parameterform och vektorform, de här två orden, de är absolut inte synonyma till varandra. Men de syftar på exakt en och samma ekvation. Den här ekvationen kallas, vi säger att den här ekvationen är skriven på parameterform eftersom den består av två parametrar, s och t. Och parametrar, det är de här talen som kan variera fritt bland de reella talen. Vi kan också säga att samma ekvation är skriven i vektorform. Varför tror ni? Jo, vi säger vektorform på grund av att de här vektorerna är inblandade. Det är bara det. Och det är så mycket som jag hinner förklara idag. Jag har gått in och förklarat jättenoga tre områden inför tentan. Och det brukar vara de områden som studenter brukar fastna vid och tycker de är lite komplicerade. Och jag har också hunnit att ta det här lite snabbt på slutet, hur man liksom skiljer på de olika namnen vid planets ekvation. Så och lycka till med era studier nu. Ni kan antingen gå in på calling.io och studera tentauppgifterna i en rimlig ordning. Och när jag säger rimlig ordning så menar jag att uppgifterna på calling antingen är kategoriserade per ämnen och svårighetsgrader. Så om ni känner att ni vill jobba upp, det vill säga börja från en superenkel uppgift, lugnt och chill så att vi känner oss stolta, börja med de lugna uppgifterna och sen går ni högre upp. Och sen börjar bara jobba uppåt. Och uppgifterna på Colin är perfekta för det enda målet. Antingen ligger i en färdig ordning och de bara ligger där och väntar på er. Flera hjälpmedel finns. För 2 år sedan så gjorde jag också en crash course för den här kursen algebra och geometri och linjär algebra. Och den crashkursen, eller den intensivkursen, ligger kvar på Collins YouTube-kanal. Gå bara in på YouTube och sök på antingen collin.io eller på mitt namn Tumvo, så hittar ni en jätteutförlig crashkurs om linjär algebra från 2020 eller 2019. Jag minns inte, men det ligger där. Det spelar ingen roll. Det är de som pratar. Det spelar ingen roll. Så länge jag är där i videon så är det klart. Och ni hittar det som sagt på Collins YouTube-kanal. På YouTube, inte på Twitch, utan på YouTube. Så om ni liksom kör fast så finns det också några sätt att ta sig fram. Ni kan direkt ställa era frågor i forumet direkt under varje uppgift på calling.io. Men ni kan också helt enkelt skriva ett offentligt meddelande eller ett offentligt inlägg i min Facebookgrupp Legends of Tomorrow. Och jag ska försöka svara på alla frågor som jag hinner med. Och om jag mot förmodan inte hinner med så kommer de övriga 6500 medlemmarna som är jätteduktiga och snälla att hjälpa er att tackla frågorna. Och jag kan förstå att det känns lite skrämmande att ställa frågorna så här öppet och oskyddat. Ja, oskyddat är liksom för dramatiskt, men jag menar ställa frågan offentligt. Och även om man inte ställer så jättekänsliga eller jätte så kallade dumma frågor, även om frågorna är jättebra och normalt och vanligt och typiskt och givande, så är det så att det finns en del som inte vågar ställa frågorna. Och jag vet att det känns lite skrämmande. Men om ni bara tittar på hur otroligt många hjälpsamma kommentarer och svar som har gått till confessions-trådarna, så kan ni förstå att våra drygt 6000 medlemmar i gruppen Legends of Tomorrow vill er bäst. Så jag hoppas att ni är tillräckligt modiga och öppna för nya möjligheter nu när vi går på KTH.
Jättekul att få träffa er idag på en torsdagskväll och dricka lite gott Trondheimsjuice och prata musik, matematik på ungefär 2 timmar. Nu känner jag mig både nöjd, glad, stolt över er och också ganska lite hes i halsen. Hjärtligt tack för att ni tittar på den här streamen och att ni ställer så otroligt bra frågor och hjälper varandra på ett föredömligt sätt i chatten. Och vi kommer ses när som helst i framtiden via Facebook, via Golin.io, via YouTube, via Twitch och via våra linjärt-beroende vägar på KTH Campus. Hoppas ni har det dunder och hoppas att ni har en fortsatt trevlig kväll. Och ni som skrev, om det är några av er som skrev tentan i envariabel analys i morse, så hoppas jag att ni kan ta lite tid den här kvällen. Ta gärna hela kvällen och natten och unna er något gott för att ni har gjort ett jäkligt bra jobb i morse i samband med tentan i invariabel analys. Tentan i den här kursen är om 4 dagar. Lycka till nu med tentaplugget och jag finns alltid här för er. Tack för ikväll. Vi ses.